Att ha ont och behöva medicin. Läsa och förstå. Hon har ont i huvudet. Hon har huvudvärk. Har ont är samma som har värk. Hon har huvudvärk. Hon har ont i huvudet. Hon behöver en tablett. Det här är en tablett. En värktablett. Huvudvärk. Värktablett. Två tabletter. Två värktabletter. En tablett, två tabletter. Alvedon och Treo är värktabletter. Du äter dem när du har ont någonstans. När du har värk. Alvedon och Treo är värktabletter. De är mot smärta och feber. De är receptfria. Du behöver inte träffa en läkare. De finns på apoteket och i matbutiken. Apoteket. Du behöver inte träffa en läkare. Alvedon och Treo är värktabletter som är receptfria. Utan recept betyder receptfri. Utan recept, receptfri. Receptfria värktabletter. Ordet smärta är samma som ont eller värk. Ont, värk. Smärta. På baksidan av ett paket med tabletter finns mycket information om hur mycket tabletter en person får äta på en dag. Här är några viktiga ord att förstå. Ett dygn betyder 24 timmar. Dag och natt. Ett dygn. En timme betyder 60 minuter. En timme. Ålder. Det betyder hur gammal en person är. Ålder. Hur ofta? Det betyder information om tid eller klocka. En gång i timmen, två gånger i timmen. En gång om dagen. Hur ofta? Var fjärde timme, till exempel. Du kan ta en medicin klockan 10, en tablett klockan 2, en tablett klockan 6
och en tablett klockan 10 på kvällen. 4 gånger 2 tabletter. Det blir 8 tabletter på ett dygn. Var fjärde timme. Så en tablett och vänta 4 timmar. En tablett, vänta 4 timmar. En tablett, vänta 4 timmar. En dos. En dos betyder hur många tabletter på en gång eller på en dag du får äta. En dos. Till exempel max 8 tabletter per dag. Det är en dos. Maximal dos per dygn. Per. Maximal dos per dygn. Maximal dos betyder inte mer. Om det står max 8 tabletter per dygn så får du inte ta 9 utan max 8 till exempel. Högst 8 tabletter. Högst 8 tabletter. Det är lite samma sak. Högst 8 tabletter betyder max 8 tabletter. Alltså inte mer än 8 tabletter. Över 40 kilo. Över 40 kilo betyder att en person ska väga 40 kilo och mer. Alltså mer än 40 kilo. Upp. Över 12 år. Över 12 år. Det betyder att en person ska vara 12 år gammal och mer. Alltså 12 år, 13 år, 14 år, 20 år. 12 år och mer. Och det här med 12 år, det är det som är ålder. Vilken ålder en person ska ha. Över 12 år. Så över är mer. Om det skulle stå under, då blir det mindre. Vuxna och barn. Ibland är tabletter bara för vuxna. Ibland är medicin bara för barn. Ibland kan både vuxna och barn äta medicin. Men det kan bli olika dos. Ja. Olika dos för vuxna och barn. En sådan information står ofta på, eller alltid på, baksidan av ett medicinpaket.